HX, Helsingborgsfestivalen, eller vad ska vi ha? Hej och välkomna till HD:s duell om Helsingborgs stadsfest. Jag heter Torbjörn Svensson och ska leda den här debatten som står mellan Peter Danielsson, Moderaterna och de blågrönas ledare här i rådhuset, och Ingela Andersson som leder det största oppositionspartiet Socialdemokraterna. Välkomna hit. Tack så mycket. Vi befinner oss i rådhuset, och det var här för 2 år sedan som en majoritet i fullmäktige beslutade att Helsingborgsfestivalen skulle ersättas av HX. Och HX, som det har satt känslorna i svall. Peter Danielsson, i april så sa du: om det blir fint väder i år så blir det garanterat en succé. Det blir fint väder, blir det en succé? Jag tycker det blev en succé utifrån att vi lyckades engagera föreningslivet i stan och fick väldigt många helsingborgare att prova på en hel del av de aktiviteter som fanns inom aktivitetsområdet. Sen är det uppenbart att det finns en del helsingborgare som längtar tillbaka till Helsingborgsfestivalen, och det måste vi ju ta till oss nu och se om det kanske är så att vi ska ha tillbaka någon form av mer festivalliknande festival nästa år. Men om man tittar på besöksantalet på HX, en väldigt grov uppskattning som arrangörerna har gjort säger att det var 60 till 70 000 besökare. Och det är mindre än hälften av Helsingborgsfestivalen drog. Hur ser du på det? Samtidigt var det dubbelt så många som HX drog året innan, och de hade satt upp ett mål från projektgruppen ungefär 50 till 60 000 deltagare, så att man överträffade det. Och man ska också veta att det tar tid för ett evenemang att sätta sig. Så att i det perspektivet så tycker jag att det var inte ett misslyckande. Sen är det kanske inte en succé, det är det inte. Men delar finns i HX som är väl värda att utveckla och som jag tycker står för de grundvärderingar som vi ville ha med. Men hur mycket bra väder behöver du för att det ska bli en succé då? Nej, men här har vi ju en väldigt tydlig markering att den Helsingborgsfestival som fanns tidigare ville vi förändra till någonting annat. Vi pratade då om att skapa en stadsfest, och det blev HX. Och grundvärderingarna i det låg ju i att vi ville involvera helsingborgarna mer. Vi ville se till att de lokala föreningarna, de lokala krögarna, de lokala företagen fick en mer större plats i det här konceptet. Och det tycker jag att vi har successivt lyckats med. Men ni har ju involverat färre personer än vad Helsingborgsfestivalen. Men sen är det ju uppenbarligen så att man har en saknad efter en mer festival som liknar den gamla Helsingborgsfestivalen. Man trodde att HX skulle vara en ny variant av en Helsingborgsfestival, och det är den ju inte. Och då blir det väldigt svårt att leva upp till de förväntningarna. Så därför så kanske det är dags att fundera över om man ska ha både en mer Helsingborgsliknande festival, kanske mitt i sommaren, och sen en HX-fest som handlar mer om att involvera föreningar och så. Vi återkommer till det, Peter. Jättebra. Ja. Ingela Andersson, du sa i april i samma artikel som Peter Danielsson pratade om HX, och du sa att du gillar inte den för att den var för snobbig och inte alls så folklig som tidigare. Ja. Blev det här den fina festivalen? Ja, om nu fina är någon motsats till folklighet så kanske man kan säga det. Helsingborgarna förväntar sig uppenbarligen någonting annat. Man vill kunna gå ut och sätta sig och lyssna på musik. Man vill kunna dra runt bland en massa knallar. Man vill lätt kunna sätta sig och käka en bit mat och dricka en pilsner. Och det har också inte blivit det som man har förväntat sig. Men blev den snobbig? Ja, man kanske kan kalla den snobbig, jag vet inte riktigt. Ja, det var du som men, gjorde det. Ja, men delvis kan man nog göra det, om det är det som är motsats till det folkliga. Ja. Mm. Det var vad ni tycker om detta. Mm. Vi har också låtit er läsare och tittare tycka till på hd.se. Och det är över 4000 som har svarat på vår enkät. Och det är en stor majoritet som vill ha tillbaka Helsingborgsfestivalen. Och långt många fler än vad som vill ha HX. Är inte det en tydlig signal, Peter Danielsson, att ta tillbaka Helsingborgsfestivalen? Ja, alltså nu får vi ju utvärdera det här noggrant. Men det är klart att det finns en signal här att man saknar Helsingborgsfestivalen. Alltså det som var mer om en klassisk festival som man har i alla andra städer. Och det har jag ju sagt både tidigare här idag och också tidigare i SVT bland annat, att vi är beredda att överväga att kanske föra tillbaka en mer klassisk festival under sommarmånaderna, juli kanske, och sen ha kvar den här stadsfesten HX i augusti. Vad säger du om de signalerna? Jo, men det är bra, men jag tycker ändå det finns inslag i det här som man kan ta med sig till en Helsingborgsfestival. Till exempel gynna det lokala näringslivet i form av krögar och handel. Det har vi ju fått fram för flera år sedan. Maria Winberg, Birgitta Södertun och jag, att man borde göra det istället för att man handlar upp restaurangverksamheten och krögarverksamheten. Så det tycker jag är positivt, det kan man ta med sig. Vi tycker också att det här med föreningslivet är väldigt positivt. Men de är kanske värda en egen mässa, det vill säga en egen dag. Och inte konkurrera med det som man ska kalla festivalaktiviteter. Så plocka med det som är bra och
två steg tillbaka till det gamla festivalen. Vad är det som är bra? Ja, men det är det jag säger. Det som men är vad är som är bra med festivalen? Vad vill du ha med det? Ja, jag vill ha, alltså jag vill ha, helsingborgarna vill ha knallar. Där man kan gå runt och handla lite och språka. Man vill ha fler musiktillfällen. Man vill ha mer platser där man kan sätta sig ner och både lyssna på musik, käka lite mat och dra i sig en pilsner. Det är det man vill göra på en festival. Men du var ju emot detta, Peter Dahlen, som från början. Du ville komma bort ifrån det här med färre langos, mer lokala krögare, färre knallar, mer lokalt näringsliv och framförallt färre, mindre supande och fylle. Vill du ha tillbaka det nu? Nej, det vill jag inte. Man ska komma ihåg att den diskussion vi har nu om HX fanns ju väldigt levande om Helsingborgsfestivalen tidigare. Och då var ju kritiken och alla de omfattande fylleri, det handlar om skadegörelse, misshandel, nedskräpning. Och det var väldigt många familjer som faktiskt inte ville komma med och åka in till stan överhuvudtaget för att det var så stökigt och oroligt. Det var ju det vi ville komma bort från. Och då ville vi just lyfta fram föreningar istället. Vi ville lyfta fram våra lokala egna krögare. De egna företagen som finns här i stan och också lokala artister. Och det tycker jag vi har lyckats ganska bra med. Sen är det naturligtvis så att det finns en mängd saker inom HX som går att göra bättre. Jag delar Ingelas uppfattning att vi, när det gäller musikutbud finns en del att göra. När det gäller fler mötesplatser där man kan sitta ner finns en del att göra. Så naturligtvis måste det här förbättras de kommande åren. Och då är det ju jätteviktigt att lyssna av vad är det då helsingborgarna uppfattas saknas. Och det ska vi göra nu, både i den utvärdering som görs inom ramen för projektet. Det var också ett professionellt utvärderingsföretag som var ute under själva HX. Och ställde frågor till de besökare som var här, Handelns utredningsinstitut, och som kommer med en rejäl utvärdering som vi naturligtvis ska ta del av. För ambitionen är ju att göra någonting som blir riktigt, riktigt bra. Men ska ni inte fråga dem? Johnny Kato Hansson som du styr i Helsingborg tillsammans med SOS, Centers kommunalråd, han går idag ut i HD och säger att ni måste lyssna till helsingborgarna. Du säger här att ni har pratat med, eller ett institut har pratat med de som var på HX. Men ska ni inte prata om något som inte var där? Ja, men naturligtvis kommer ju man lyssna av både alla de kanaler som idag sänder. Jag tänker på HDs kommentarsfält och annat. Allt det kommer ju analyseras också av projektledningen här. Och det är klart att vi får mycket kontakter, både Ingela och jag, från både de som är positiva, ska jag säga, och de som är negativa till HX. Så att det kommer ju vara en samlad bild, så naturligtvis ska vi lyssna. Men jag tror ju inte vi kommer komma till ett läge där alla kommer vara helt nöjda med antingen det ena eller det andra. Och det är därför jag också tror att det kan vara en möjlighet att öppna upp för två olika tillfällen. Ett som är mer stadsfestliknande och ett som är mer klassisk festival. Men är inte det ett misslyckande för dig? För du vill ju komma bort från den traditionella stadsfesten. Ja, alltså jag tycker ju, även när man öppnar upp för en festival så att säga, så ska vi ju inte tillbaka till fylleri, stök och... Hur ska ni hinna det? Nej, det återstår ju att se hur man kan skapa det. Men det finns uppenbarligen, och det är det jag hör och jag är beredd att ta till mig, en känsla hos helsingborgarna att man vill ha mer av det som tidigare Helsingborgsfestivalen stod för. Och då måste vi lyssna på det och försöka se om vi kan hitta en väg fram där också. Ingela Andersson, ni har propagerat för Helsingborgsfestivalen både före, under och efter HX. Och jag har med mig en artikel här från sista, eller senaste kanske man då ska säga, Helsingborgsfestivalen. Rubriken skvallar just om mycket fylla under helgen. 78 personer som omhändertogs för fylleri och det var flera fickstölder som anmäldes. Varför vill ni tillbaka till detta? Alltså, det är inte jag och mitt parti som vill tillbaka till detta. Det är helsingborgarna som vill tillbaka till detta. Men sen är vi överens, jag och Peter, om att vi vill inte tillbaka och ha det här framförallt ungdomsfylleriet. Hur ska ni stoppa det? Jag upplevde ändå att man var en god bit på väg vid de sista festivalerna där man hade... Man är ålder av alla krögar och har vakter så att man inte kunde köpa en öl och gå ut och vandra omkring med. Så jag tyckte ändå att man får fixa. Men först så tar vi här 78 som man händer till så fyller i. Ja, det är alldeles för mycket. Ja. Ja. Hur ska ni göra då? Ja, jag vet inte vad vi ska göra. Kanske man kan, kanske det kan bli annorlunda om vi anlitar de lokala krögarna och står för mat och ölförsäljning istället för att man handlar upp det som vi gjorde tidigare. Vad säger du, Peter? Det var precis det vi gjorde nu under HX-festivalen. Ja. Jag råkade faktiskt träffa på krögargänget när jag var åt lunch igår. Och de var ju väldigt nöjda med hur upplägget under HX hade varit. Och kände också att de kunde tänka sig att utvidga det till kommande år. För att just få till mer ställen där man kan äta mat på ett bra sätt. Och men du vet ju de diskussionerna som vi har haft i kommunalrådsberedningen för 3-4-5 år sedan. Där vi har varit många, framförallt kvinnor, som har synpunkter på en del av de här krögarna som man har handlat upp för att få in pengar till festivalen som har stått för stor del av försäljningen av mat och öl.
Och det är ju inte nödvändigtvis det man måste ha tillbaka. Man kan ju gå tillbaka till det gamla festivalstuket och ändå ha de lokala krögarna som står för utbud när det gäller mat och dricka. Det betyder ju mindre pengar in, men då, när man inte upplåter platsen till de som betalar mest. Och då får vi väl leva med det och putta in lite mer skattepengar i så fall. Och då tror jag att det per automatik kan innebära lite bättre ordning. Mm. Fast problemet är, tror jag, att den storskalighet som fanns under, under Helsingborgsfestivalerna med mängder av langosvagnar och annat, det var ju den som förde in pengar till det hela. Och de lokala krögar vi har är mer intresserade av att göra saker med lite bättre kvalitet och i något mindre skala än det som kanske många kopplar till Helsingborgsfestivalen. Så jag tror att någon slags mellanting där måste man nog hitta. Men vi hade ju jättestora ytor avsatta till Kristet Center Syd som stod för en stor del av utbudet när det gäller mat och dricka. Om vi överlåter det till våra lokala krögar så tror vi får bättre kontroll. Och gynnar det lokala. Ja, och det är precis den vägen som vi har valt att gå med HX. Men nu pratade du, Peter Danielsson, som du öppnar precis som stadsdirektören Palle Lundberg gjorde i veckan här också, för att ha en HX och en mer festivaltyp. Har kommunen verkligen råd att arrangera två sådana evenemang? Först vill jag säga att jag tror det går inte riktigt att kombinera de här två evenemangen, för att det är ju förväntan kring en klassisk festivalstämning som gör att man inte tycker HX funkar. Och HX funkar inte som koncept för familjer i en klassisk festivalstämning fullt ut. Så därför så tror jag det är viktigt att dela på dem. Och en mer klassisk Helsingborgsfestival hör mer hemma mitt i sommaren skulle jag tro. Och en HX-fest mer när liksom skolorna har börjat och föreningarna faktiskt kan engagera sig. För det har varit problem tidigare än tidpunktsmässigt då. Jag kommer till den nu. Ja, och då tror jag att just festivaldelen kan man finansiera mer via upplåtelser av olika former. Det vill säga att man får mer intäkter in från knallare och från olika former av mataktörer. Medan då HX är något dyrare evenemang, för då måste man stå för en hel del kostnad eftersom föreningarna inte kan betala i lika stor utsträckning. Och så. Vilket innebär att man skulle kunna ha större grad av extern finansiering på en festival än på HX. Då. Så att jag tror det skulle kunna gå. Men det är naturligtvis något vi måste titta på och återkomma till. Tycker du att kommunen har råd att arrangera två fester, en HX och en festival? Ja, jag vet inte om man har råd att arrangera två fester. Jag skulle vilja säga så här att jag skulle vilja att på den, om man då ska ha en traditionell festival, så ska vi även då upplåta mat, alltså de som är mataktörer till de lokala krögarna. Och det betyder ju färre intäkter. Sen kan jag ju tänka mig att om man då ska ha något som liknar HX, ta vara på det här med idrottslivet och föreningslivet, för det är ju väldigt värdefullt och det ska man ju ha när skolorna har börjat. Men de är ju värda en egen dag, de skulle inte behöva konkurrera med en massa andra aktiviteter, tänker jag. Då är vi tillbaka till frågan, har kommunen råd med att ha både HX och en festival? Ja, men det är en mässa där föreningslivet och idrottslivet kan marknadsföra sig, öppna upp för besökare och så. Det behöver inte nödvändigtvis vara med, eller en festival eller en HX-fest. Peter Danielsson? Jag menar ju att en av tankarna bakom HX var ju också att erbjuda en plattform. Det vill säga att vi från stadens sida erbjuder en möjlighet för föreningar och andra aktörer, det fria kulturlivet, vad det nu än är som finns i vår stad, att agera och göra saker under den här stadsfesten. Och det tänket är ju helt annorlunda än Helsingborgsfestivalstänket som var liksom top-down, där man styrde upp allt. Det var ett ölmärke som gällde för alla. Det var det och det och det som gällde. Det här var ett sätt att ge en möjlighet för olika helsingborgare och olika aktörer att faktiskt vara med och delta. Och det tror jag är någonting som är i grunden jättebra och som vi ska bära med oss och förädla här. Även framöver. In i den vanliga festivalen kan man bära det med sig. Ja, fast det blir svårare i det konceptet. Nej, tror jag inte. Vi ser om ni kan svara på gemensamt, unisont på nästa fråga. Vi har öppnat för er läsare att skicka in frågor till oss före debatten och även under debatten. Och signaturen frågande skriver: vad har det kostat? Och det svaret har jag tagit reda på så långt jag kan i alla fall. Kommunen satte av 4 miljoner kronor på HX i år, plus en hel del arbetskraft som inte är redovisat än specifikt. Var det värt det, Peter Danielsson? Det tycker jag. Alltså, vi är en stad som traditionellt sett, om man jämför med andra städer, inte satsar så våldsamt mycket på den här typen av stadsfest och festivalverksamhet. Om man jämför med Malmö till exempel, som satsar mycket mer. Så att jag tycker det här var väl värt de pengar vi har lagt ner, den tid vi har lagt ner. Vad tycker du, Ingela? Nej, jag är tveksam. Tidigare tror jag vi satsade 3 miljoner kronor och mötte många fler helsingborgare. Och idag satsar vi 8 och möter mindre än hälften. Ja, det var väl det där stod i revisionsrapporten. 4 miljoner i cash och 4 miljoner i tjänster, ja. En annan läsarfråga, det är Anders som har skrivit in på hd.se: varför ska en stad egentligen lägga skattepengar överhuvudtaget på festivaler på gator och torg, Peter Danielsson?
En stad har många uppgifter. Våra kärnuppgifter är naturligtvis skola, vård, omsorg, se till att det funkar och infrastruktur och så i staden. Men det är också viktigt att skapa sammanhållning, gemenskap i en stad och se till att människor möts under trevliga former. Och i detta fallet så handlar det både om att få människor tillsammans att träffas, men också om att marknadsföra vårt föreningsliv, som jag tycker är oerhört viktigt. Vi behöver få fler unga att komma in i föreningslivet. Här var över 50 föreningar som var med och de var väldigt nöjda allihop och sa att de har fått många nya kontakter med ungdomar som är beredda att gå in i deras verksamhet. Det som du säger, det är ju inte en kärnverksamhet för kommunen att ordna fester. Varför lägger ni de här miljonerna på skola, vård och omsorg istället? Men man kan säga som så att helsingborgarna, det är våra uppdragsgivare. Och i alla era enkäter och i det ni lyssnar av från er plattform så att säga, så är ju helsingborgarna väldigt angelägna om att det ska hända saker också som evenemang och olika slag i stan som binder oss samman och som gör att man kan uppleva trevliga saker här. Varför tycker du att vi ska lägga skattemiljoner på fester? Ja, likväl som vi lägger det på institutionell kultur så kan man lägga det på fester som helsingborgarna tycker om det är det man vill ha. Varför ställer du det emot varandra? Jo, men det tycker jag att man kan göra. Jag betraktar en festival som en kulturaktivitet där många kan gå ut och delta och skapa den här samhörigheten. Och man måste göra mer än det som bara kommunallagen ålägger oss att göra, tycker jag. Så jag tror vi har en rätt så gemensam uppfattning där. Men varför ska kommunen själv arrangera stadsfest? Det finns ju privata entreprenörer som är i den här branschen och det rimmar ju knappast med moderat politik att det offentliga gör någonting som det privata näringslivet kan göra lika bra. Nej, det håller jag inte med om alls. För det hänger ihop med den frågan vi pratade om tidigare. Det vill säga, vill man ha rådighet över det som sker i stan? Det vill säga, vill man att det ska vara en plattform för helsingborgare att kunna agera så måste staden vara den som har ansvaret i botten. Och det är ju då så det inte var till exempel tidigare Helsingborgs festival, utan då lades det ut och sen styrdes det inte alls av oss. Då kunde vi inte påverka att det var vilka som sålde vilka t-shirtar och annat på samma sätt. Utan jag är helt övertygad om att... Men det är ju den fria marknaden. Ja, är det fel på det? Ja, men det handlar inte om fria marknaden. Jag har aldrig någonsin sagt att den fria marknaden ska få spela helt fritt inom alla områden. Utan som stad sätter vi ju ramar för hur vi vill ha en festival eller en stadsfest. Och inom de ramarna sen så utförs ju de här sakerna av en mängd olika företag och organisationer och människor som bor i vår stad. Så att om vi vill kunna forma innehållet så är det jätteviktigt att vi också har rådighet över det. Vad säger du om det, Ingela? Ja, vi brukar ju skoja lite grann om det här i mitt parti. Man lägger ut hemtjänsten på entreprenad och tvingar en del äldre människor i Helsingborg att få sin hemtjänst av ett privata företag. Och så kommunaliserar man Helsingborgsfestivalen eller HX. Det kan man tycka är lite roligt. Kan man styra allt annat man handlar upp som är till av den kommunala kärnverksamheten som bedrivs av privata entreprenörer, så kan man såklart styra en festival också, även om någon annan utför den än staden själv. Men det mesta gör vi ju inte heller själva. Vi handlar upp säkerhetsverksamhet och så vidare. Olika delpaket. Tivoli stod för hela artistutbudet och all liksom, bokning av scenerna, så det gjorde ju inte staden och så vidare. Så att det är ju inte sant att vi utförde allting, utan vi hade bara kontroll på evenemanget och det tror jag är viktigt. Och framförallt om man ska göra som du säger och argumenterar i de tidigare frågorna här, så är det ju viktigt. Det kan man ju ha ändå, skulle jag vilja påstå. Det bestämmer man ju när man handlar upp. Och då skulle jag vilja säga att om det blir så, nu vill jag gå lite före, men om det blir så att det blir en Helsingborgs festival eller festivalliknande evenemang också nästa år, så tror jag att just upphandling och att någon annan ska sköta det blir ett bra koncept. Men du vill väl inte påstå att vi inte har kontroll över all den kommunala äldreomsorg som ligger ute hos privata entreprenörer? Det är klart vi har kontroll på det. Jo, det har vi. Hade vi kunnat ta på festivalen också om vi hade velat och ändå låta någon annan utföra det? Då släpper vi in en läsarfråga här. Vi var inne på det här tidigare om det var en snobbig festival eller inte. Riks FM erbjuder sig att ställa upp med sitt festivalpaket här, men Helsingborg sa nej. Är inte det snobbigt? Det beror på hur man ser på det. Riks FM finns ju under ett stort antal städer runt om i landet. Och jag uppfattade det som att den ledning som vi hade för HX här gjorde bedömningen att Helsingborg ville vara något annat. Och inte vara som alla andra i detta fallet. Om det var rätt eller fel, det återstår väl att se. Själv tycker jag att det finns en del att göra på musiksidan. Vadå? Ja, jag tycker att man borde ha någon eller några riktiga dragplåster. Det var inte riktigt så i år när det gäller musiken i alla fall. Trots att Måns Zelmerlöw kunde ha varit här i Riksdagen. Han gick i det paketet. Ja, men det finns liksom olika sätt att se på det där. Och det måste väl noga säga det också, att
så att alla förstår att det inte är några beslut som fattas in i rådhuset, vem som ska stå på scenen där och dreja, utan det här är ju beslut som fattas av festivalledningen. Men ni bestämmer inriktningen på det, och då säger du att de har tolkat det på det sättet att de inte skulle säga ja till det. Nej, alltså de har gjort en bedömning om det här var rätt eller fel att ha med i detta konceptet, och landat då i att vi borde göra någonting som inte alla andra gör. Vad säger du, Ingela, om det? Jag tycker det är fel. Och? Jag tycker man skulle anlägga Rix FM och ta tillvara på de stora artister som man kunde få ett år. Det tror jag helsingborgarna skulle uppskattat. Okej. Då ska ni till slut få göra som hundratals helsingborgare redan har gjort. Fylla i enkäten här. Och med frågan, vad vill ni ha för festival? Och Peter, du kan lägga undan pennan. Han får en fin HD-penna till sig istället. Vad vill ni ha för festival i Helsingborg? Okej. Okay. Det funkar inte, har du fan. Det är fel underlag. Men kan man inte förändra på frågorna här liksom så? Nej. Peter Danielsson, han tar inte ett alternativ utan två. Är det folkpartist eller? Jag vill bara ha HX. Och jag vill ha både HX och Helsingborgsfestival. Ja, för det är för tidigt just nu att säga exakt hur det blir. Utan vi måste utvärdera först och se. Jag tycker att vi ska bygga vidare på stadsfesten och göra någonting ännu bättre av den. Men det kan också vara så att vi bör ha någon mer Helsingborgsfestival liknande under jul. När sätter ni ner foten? Ja, i alla fall inte före utvärderingen är klar. Och den är väl klar i oktober, tror jag. Så att, Men då måste jag ju också få två kryss. Så då sätter jag ett kryss till där så. En halvgrej. Jag vill bara ha Helsingborgsfestivalen. Eller jag vill... Både av HX och Helsingborgsfestivalen. Jajamän. Men om du måste välja. Ja, då väljer jag Helsingborgsfestivalen. Enbart det. Ja. Då får vi se vad det blir nästa sommar. Vi tackar Peter Danielsson och Ingela Andersson så mycket för att ni kom hit. Och tack för att ni följde debatten här. Men debatten fortsätter på hd.se, så gå gärna in och tyck till där. Så säger vi tack och hej. Tack så mycket, Ingela. Tack så mycket, Peter.